Du säger också choklad på det där snygga sättet. Choklad, choklad låter inte så gott på skånska som låter på nordsvenska. Nej. Choklad. Choklad. Det låter som att man är adelsman. Ja, jag har varit i Frankrike 2 gånger. Ja. Ja, precis. 2 gånger. Vi köper vår choklad. Inte mindre än 2 gånger. Min far importerar choklad. Ja. Vi äger konditoriet för choklad. Choklad. Ett choklad. Choklad. Det var ett gott choklad. Ett stycke choklad. Ett stycke. Säger man inte en choklad? Ett choklad. I korrekt svenska. Ett chokolade. Vi ser när de kommit invandrarna och har förändrat allt. Nu tar vi oss en chokolade. Ja. Och så har vi mysigt stund tillsammans. Ja, och så gott du talar. Så gott mums. Det rimmar. Mums. Nej. Men, nu blir det med någon sån här tant på ett hem. Ja. Nej. Ja, nej, ja. Nej. Mitt kaffe. Det är väl Margareta Krok. Ja. Så var det i fart. Mår och ärtor. Sika trevliga ärtor. Det är en tant som är på hem men som har varit väldigt rik. Ja, men ingen vet liksom det. Men nu har hon haft samma morgonrock på sig i 60 dagar. Precis. Och nätter. Ja, exakt. Den är på fritt och sover en gungstol. Ska vi? Varför spelar ingen TP längre? Hjärnorna skam. Där lager kvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på NA. Satt längst fram i klassen. Då hade med mig penna. Jag kan varenda lanken. Det ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? Fan ska jag hävda mig nu? Fan ska jag hävda mig nu? Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 130. Idag så kör vi vidare på det här nya TP-et som har varit fortsatt succéartat. Vill man stötta den här podden om man tycker om den, om man vill lyssna på den varje vecka, så går det fortfarande mycket bra att bli Patreon till den på www.patreon.com/TP-podden. Då får man inte bara avsnitt varje vecka, man får dessutom tillgång till, jag tror det är snart 20 exklusiva bonusavsnitt och de gamla avsnitten som släpptes via underproduktion som släpps om igen på Patreon. De kan ni inte höra någon annanstans. Så vill ni höra mer TP så gör ni det där. Idag är det idel rutinerade rävar i podden. Det är vet inte vad jag ska säga. Det är Dilan-podden. Ja. Så det blir alltid dålig stämning. Ja. Men i mitt lag idag, högst motvilligt får ändå sägas. Ja, det är så mycket skandaler. Ja. Välkommen hit. Nej, jag är inte motvillig. Jag är bara ute efter att vinna någon gång med TP-podden. Ja, men jag hade så liksom gjort den här bilden av att nu jävlar ska du och jag spela. Och sen så kom man hit. Och så när du märker vem vi ska möta, då drar du öronen åt dig direkt. Ja, jag är sån. Jag är en dålig människa. Okej. Okay. Jag tycker det är tråkigt att man ska låtsas som att man är bra när man egentligen inte är det. Nej, men det tycker jag är bättre att man är ärlig. Alltså, det ska man verkligen inte behöva göra. Nej. Men nu har vi i alla fall efter ett kort handgemäng bestämt att vi kör tillsammans. Vi kör. Ja. Och vi är bäst ju. Så att, jag menar, det ja, men jag tror, kommer jag inte tror vara några problem det här, för oss. Det här, jag tror ändå det kan gå bra. Vi möter i och för sig ett tufft jävla lag. De är lite som, jag vet inte, heter det Ler och Långhalm i den här podden? Det brukar vi kallas, ja. Ofta, det är kul att du tar upp turnerade mycket ihop på 80-talet under det artistnamnet. Ler och Långhalm, ja. Så var det alltid så mycket, vem är Ler och vem är Långhalm idag? Ja, så var ju... precis. Och vi har ju alltid sagt att det går inte att bestämma vem som är Ler och Långhalm, utan det är flytande för oss. Lerhalm, ett tag kallades vi. Jättefint. Er första platta gick under namnet Lerhalm. Ja, det var det. Ja, men Valle Westesson, hej. Välkommen hit. Tack så mycket. Och är du här? Då kan man nästan sätta sina penaler på att även Dilan Apak är här. Ja. Ni har blivit någon form av dream team här. Ja. Jag har liksom en duo med en vit kvinna. Mm. Och så har jag en duo med en vit man. Ja. Och det är Valle. Det är jag, just det. Så du får också hitta kanske en kurdisk man.
ja, att ha då, en duo med. Då vet jag en på Lundavägen ja. Som vi brukar prata solceller. Precis. Han har en falafelkiosk där. Berätta för mig att det finns väldigt mycket olja i Kirkuk. Mm, exakt, och det gör det ju. Ja. Det gör det ju. Det är också samma man som nästan lite nedlåtande sa till mig att han hörde på min dialekt vilken del av Kurdistan jag var från. Ja, men vad är det så här, alltså det är lite sämre kurder i norr och bättre i söder? Alltså nej, alltså jag skulle säga att vi är lite mer gangsta i norr. Alltså i söder har de ju oljepengarna och liksom självstyre. I söder är de lite så. Ja, och med visst, gangsta, alla har en bit då, eller? Ja, precis. Ja. Och lite mer så, kampen. Jaha. Och i söder, oh, gud om det är kurder. Vad ska vi med kampen nu? Till? Vi har ju oljepengar. Precis. Okay. Vi har oljepengar, vi har självstyre, vi har USA på vår sida. Ja, men vi då, skriker vi i norr. Mm. Mm. Vad har vi? Mm. Vi har kebab. Ja, men det har de väl även i södra? Nej, jag tror inte det, att man kan få tag i det. Nej, jag är ingen expert på Kurdistan. Ingen god kebab. Nej. Nej. Men så nu har vi start. Nu har vi, har vi ytterligare för svag sås. Ja, precis. Mm. Precis. Ja. Men det är bra att vi kan splittra Kurdistan lite mer. Det är nog det som behövs. Ja. Jag tror det. Jag tror det. Det känns lite som ett modernt grepp. Alltså att det är lite innovativt att försöka splittra ytterligare. Ja, jag vet. Alltså, ofta är det så vi måste enas. Men ja, men exakt. Jag tänker omvänd psykologi. Ja, men också att jag tycker att generellt tycker jag att TP-podden brukar ligga lite liksom i framkant i de flesta liksom politiska diskussioner. Så här. Det är ju en radikal podd. På många sätt. Ja. Absolut. Ja. En ytterkantspodd, ja. Man brukar säga. Ja. Den får inte vara på Spotify, om man säger så. Nej, men den trivs på vilken ytterkant som helst. Mm. Det är väldigt fint. Ja, är den bannad från Spotify? Jag antar det. Ja. Jag antar var det därför Neil Young hoppade av? Ja, man kan klara inte av TP-podden. Man klarar inte av alla svordomar. Spotify är inte stort nog för Neil Young och TP-podden. Nej. Och det är ju aldrig, nej, det är ju aldrig mer svordomar än när det är du och din duo med den andra vita kvinnan, Dylan. Ja. Det är ju, då är det ju, då får man gå in och skära rätt mycket i postproduktionen. Ja, men jag tycker jag har skärpt mig lite nu när jag är med Valle, eller? Ja, absolut. Men det kanske också är för att det går bättre med Valle. Jag och Moa kan tyvärr ingenting. Nu känner jag en viss press här. Ja, allt hänger på dig. Men Charlotta, du har ju faktiskt testat det här tepet innan. Det har jag. Ja. Det gick inte superbra då. Nej. Men jag var också väldigt full då. Ja. Alltså det får man inte heller glömma. Nej. Vi satt ju och drack. Och ni hade också druckit lite innan. Mm. Och du var också med Jimmy Pistol. Varför är vi så nyktra han, nu? Han är ju inte bra. Jimmy är väl den som har, jag tror att han är uppe och snuddar vid de sämsta liksom recorden nu. Mm. Att det är han och men grejen är, Arman har ju också väldigt dåligt. Men han har ju spelat lika en gång. Mm. Det blev liksom remi. Va? Ja. Var ni tröttnade liksom? Nej, men det var... Efter 3 timmar hade ingen någon plupp. Nej. Typ men så. Nu lägger vi ner. Nej, men jag kommer inte ihåg exakt hur det liksom... Jo, nej, men det var ju så här att det var ett av lagen som gick i mål, men de hade också börjat. Så de andra fick en chans att liksom komma ikapp. Mm. Och tog sista plupparna och det blev lika. Petrina har vunnit en gång, men Jimmy är idel förluster. Mm. Så att du hade ju inte de bästa förutsättningarna. Men vad tyckte du om det här tepet? Jag tycker det var kul. Punkt. Vad är grejen med tepet då? Det är ju att vi ska röra oss mellan the decades of 2010 and 2020. Exakt. Alltså det är liksom ett årtionde. Ett årtionde. Mm. Och liksom... Men det står decades i plural, så jag tänker att det är 2010-talet och 2020-talet då. Ja, okej. Okay. Så det är saker som ännu inte har hänt. Som tonvikt på 10-talet kanske då. Ja, kanske. Det är bara en massa spekulationer om framtiden. Otroligt många. Mm. Sen, vad kommer hända 2015, 2025? Då får man vara lite clairvoyant. Ja. Mm. Jag har en tarotkortlek här om någon vill använda det till, ja, något så där svar. Sitter du också, det är ju på jättebra om vi får någon fråga liksom om 2028. Mm. Då behöver vi bara ett klockslag så vet Dylan. Då vet jag exakt vad som händer. För det just, kan hon se i stjärnorna. Hur lång var den längsta ålen som fiskades i Nissan sommaren 28? Mm, precis. Då tar du upp din kortlek. Ja, jag behöver inte ens, jag vet ju. Ja, den vet du i och för sig. Jag vet ju, jag får ju bara budskapen. Just det. Den var ju 38.
centimeter. Det var inte stort, men det var... Men på huvudet var det. Bara, yeah. bara huvudet alltså var 38 centimeter yeah, långt. Yeah, yeah. Kroppen, 116. Det är väl som med ålar att det är svårt att avskilja själva huvudet. För är inte det bara en lång slang? Liksom? Mm, det som har hänt 2028 är att de har muterats en smula. Okay. Det är ju det här med hur vi förvarar kärnavfallet. Jag har börjat spöka lite i grundvattnet. Och det höll inte i 100 000 år utan bara i... Ja. Sex år. Ja, ja. Ja knappt. Så att, deppigt, deppigt. Mm. Otroligt deppigt. Otroligt deppigt. Men, förutom ålar så kommer kategorierna vara spellista, alltså de största musikögonblicken kan man säga. Sen är det liksom sevärt, det kan vara streaming, tv-serier, filmer och så här. Sen har vi de viktigaste händelserna, det är den gula. Vi har hashtag kultur, lite så trendigt, kan vara mat, kan vara... Ja, konst, popkultur, vad som helst. Mode. Sen har vi krascha internet, den gröna. Virala händelser. Och oh, wow! Jag känner att detta spelet är inte mitt spel. Nej, jag tror att maktbalansen i vårt lag... Jag slutade följa med i världen när mina barn föddes. Jag har ju längtat efter att det här ska bli något man kan någonting om. Alltså 10-talet. Ja. Jag har längtat efter att liksom då vilar vi på passera dig 30 och vara så här, nu kan jag något om historien. Innan har det bara varit 90-talet och då var inte jag vid medvetande. Nej. För att jag var ett barn. Så jag är glad. Ett barn helt utan medvetande. Ja, jag var helt frånkommande. Alltså jag låg i koma större delen av... Nu ska inte det här handla om mig. Men jo, men det var ju Dylans podd. Ja. Det har jag konstaterat flera gånger. Ja, jag låg i koma. Ja. Jag såg mycket, gjorde jag. Ja. Kände mycket. Koma-podden är där för dig. Ska vi slå någon som börjar? Ja, det gör vi. Får jag bara ställa en fråga? Mm. Fem fick vi. Vill du att vi stänger fönstret, undrar jag. Det är rätt skönt, men lite... Okej, okay. Det är bara att trycka Syre. Till det om du känner att du blir lite frusen. Absolut. Kom. Nej, det här börjar riktigt illa redan. De fick sex, de fick fem. Ja. När man har läst en fråga får man jättegärna göra en liten ja, just det. Ska jag läsa först? Ja. Men jag har inte gått den. Nej, vi ska gå också. Ja. Vi går hitåt och så tar vi en lila. Nu jävlar. Vilket konstnärligt Microsoft-program räddades från att gå i graven 2017? Åh, jag vet. Snyggt. Typ Photoshop, Microsoft. Nej, det är inte. Jag vet Adobe, exakt. Jag ska försöka Paint, inte kan det vara tänka det? På det. Så att jag inte råkar skicka ut alltså Microsoft, vilka program har de? Konstnärligt program. Sa du det? Ja, konstnärligt program. Microsoft känns väl som att det är... Räddades från att gå i graven 2017. Alltså, är inte Word och sånt? Det är väl Microsoft? Mm, jo. Men kan det inte vara Paint? Alltså, det är helt utdaterat, men... Jo, det kan det vara. Inte varför det räddades, men för att det var... Jag vet inte vilka fler program Microsoft har gjort. Nej, jag vet inte heller. De hade ju Paint. Bill men hette det Paint? Ja, MS Paint. Ja, Microsoft Paint. Paint. Vi säger, ja, paint. Vi säger det. Vi säger paint. Paint är rätt. Woho! Bra jobbat. Kolla. Här är mer info också. Mm. Användarnas starka reaktioner vid tanken på att förlora programmet blev avgörande. Mm. Ja. Det kan ju, det säger sig själv. Ja, alltså... Bill Gates bara, hej, låt dem ha kvar sitt program. Gud, de känner mycket. Grön fråga. Vi är 100% där. Du, ska jag fråga då? Ja. Här är den gröna tagen. Då byter vi. Ska vi se här. Vilket... Endless Runners-spel var decenniets mest nedladdade mobilspel. Vilket... Förlåt, jag läste kommentarer på Instagram. Kan du läsa om... Väldigt passande i det här spelet. Ja, nej, men jag ska lägga undan den här. Vilket Endless Runners-spel var decenniets mest nedladdade mobilspel? Decenniet, 2010. Eller vad är decenniet? Vilket decennium? Ja, det måste väl vara det. Alltså, Endless Runner, vad är det för typ av spel? Alltså, jag tänker att det är ett sånt, jag tänker att det borde vara Flappy Bird, men att det är ett sånt spel som liksom aldrig tar slut. Det är bara liksom, du ska komma så långt du kan. Ja, men typ, du kan aldrig Snake. Komma noll. Vad sa du? Snake typ. Ja, men Snake kan du kan ta slut. Du kan ju fylla hela skärmen med din orm och sen så är det. Alltså typ, det finns ju såna här typ Temple Run eller de heter, alltså att det bara är liksom bara ta dig så långt du kan och när du dör så är det slut. Mm, men du kan fortsätta i oändlig tid liksom. Okay. Och Flappy Bird känns som att det var... Det var ju extremt hypat när det exakt. Kom. Exakt. Mm. Och var ju till och med så att han typ de tog väl bort det för att det var så mycket folk som blev helt beroende. Vilken trivia. Vi kör Flappy Bird. Flappy Bird,
Är tyvärr fel. Nej. Det är Subway Surfers. Ja, Subway Surfers. Det spelade mina barn. Ja, det spelar också mitt barn ena. Det Subway Surfers, det har jag också spelat. Jättetråkigt spel. Jag tycker det är kanske det enda spelet jag har tyckt, om. Men Flappy Bird, alltså det är inte samma som Angry Bird. Nej. Vad var Flappy Bird? Vilket kom först då? Flappy Bird såg ju ut som ett gammalt typ Mario-spel. Aha. Alltså så här gammalt 8-bitars spel typ. Och man var en liten ful kubformad fågel, va? Som skulle, var den inte lite kubig? Jag kommer inte ihåg hur det såg ut. Jag vet kanske bara att man skulle flyga vid rör. Ja, men det gick ju typ inte att spela. Flappy. Alltså det var ju jättesvårt. Men för att den flax, alltså typ varje gång du tryckte på skärmen så flaxade den till och gick upp liksom. Mm-hmm. Så skulle du liksom få den emellan hinder i all evig tid. Lite liksom. Som Tiny Wings. Det är också en fågel som egentligen inte kan flyga, precis som i Angry Birds. Mm. Tråkig inställning till fåglar i fågelspel. Det enda de har är ju liksom flygförmågan. Ja. Ja. Tar man bort det från dem? Är det något slags man kan inte hugga avund på dem? Möss med näbb. Ja. Verkligen. Är det okej att vi går mot den blå? Ja, nu jag har glömt bort vilka kategorier och allting. Det upptäcker vi. Du börjar alltså med att fuska. 2, 3, 4, 5, 6. Är det så vi... Fan vad dåligt. Är det så er team? Det är så jag har vunnit innan. Mm. Alltså, jag ber så hemskt mycket om det. Det där var ju ett ärligt misstag. Det var det. Där vi ärligt var omogna. Men ni ska få en vi fråga. Vi har vuxit in i rollen nu. Absolut. Som mogna spelare. Ljuslila. Ja, eller rosa. Ja. Seriöst. Och den här ska vi se. Vem hade Make It Work som sitt mantra i Project Runway? Tim Gunn. Jävlar vad sjukt snabbt. Nej, men alltså, har man kollat på Project Runway så kan man ju Make det. It Work. Alltså, Make It Work. Mm. Make it work. Vi bara plockar den direkt. Ja, vi plockar den direkt så kör vi vidare. Oj, förlåt. Men också bra att liksom bara känna antingen till lila eller namnet. Eller gul. Det är ju komplementfärgerna där. Ja, det är ju det. Precis. Det spelar ingen roll för mig för att jag har som sagt glömt totalt. Då tar vi mörklila här. Vad heter eldskyddet för cirka 16 000 kronor som det blev en brinnande debatt kring om prins Carl Philip hade designat eller inte? Mm. Heter den Slottet brinner? Ja, det gör den, tror jag. Det vet väldigt jag mycket. Ja, jag vet. Gamla Stockholms slott, Tre Kronor. Ja, precis. Ska vi säga Slottet brinner? Vi säger Slottet brinner. Det stämmer. Yes. Min fråga blir osökt. Vad fan är ett eldskydd? Man sätter framför en öppen spis. Aha. Gnistskydd tror jag också det kallas. Mm. Okay. Har ni sett Manchester by the Sea? Nej. Nej. Uff, nu är det plupp. Är det bra? Eller? Den är otroligt sorglig. Apropå okay. Brandskydd. Gnistskydd. Spoiler alert! Nu har vi pluppchans. Oj, på orange. Vad är orange för kategori? Det är liksom, kan vara sport, kan vara dataspel, tv-spel. Oj, vad svårt. Men ja. den här är... Vad bra det går, Valle. Ta inte det. Det går jättebra. Vilket ord saknas i namnet på det tuffa träningsprogrammet 16 Weeks of Hell? Som bland annat Agneta Sjödin och Özz Nujen hoppade på 2020. Jo, Hell. Ja, yes. Vad är det, alltså, tv-program eller? Tittarna fick följa deras helvete i tv-programmet Den stora hälsoresan. Ja, det är helt sinnessjukt. Okej, okay. Vad bra du är. Vad bra du är, Dylan. Det här beror på, ska jag berätta, att jag har tagit bort Instagram. Titta, nu fuskar du igen. Instagram. Du en annan plupp. Jag är så jävla dålig på detta, förlåt. Jag är bara inne på Facebook hela tiden och läser olika skvallerlänkar. Vilket underbart liv. Så här, förslag för dig, Aftonbladet Nöje. Och så lär jag mig sånt här. Det är jättebra. Mm. Kan jag fortsätta slå? Jag fortsätter. Okej. Okay. Slå igen. Slå igen. Slå igen. Det är så kul att slå igen. Slå igen. Slå igen. Hmm. Mörklila igen. Okej. Okay. Vilken bok med kopplingar till Harry Potter-serien blev film 2016 med Eddie Redmayne i en av huvudrollerna? Vad hette den, någonting med otäcka odjur eller sånt där? Inte riktigt så, men Fantastic Beasts and Where to Find Them är det väl på engelska, va? Ja, men en engelsk titel måste väl vara godkänt. Ja, eller? Vad fan är det på svenska? Vidunderliga monster och vart du hittar. Ja. Nej, men Fantastic Beasts and Where to Find Them. Det är rätt. Yes. Alltså du är så fruktansvärt bra, Dylan. Jag brukar inte vara så här bra, Charlotte, ska jag säga. Jag brukar verkligen inte Sänk vara så här inte bra. Sänk inte dig själv nu, du brukar alltid vara så här bra. Jag är alltid du så här får bestämma bra. Mörklila eller grön. Testa grön. Mm. Vi möts här. Hej, hej.
De gula. Vilket nytt verb bildades för det insnöande, förlåt, för det insnöade sättet att prioritera snöröjning av bilvägar före bland annat busshållplatser, gångbanor och cykelvägar? Ett nytt verb. Ja. Ett insnöat. Ett insnöat sätt att prioritera snöröjning av bilvägar före bland annat busshållplatser, gångbanor och cykelvägar. Står inte riktigt. Är det en ordvits? Ja, det känns som att det finns en ledtråd i frågan. Att det är ett insnöat sätt. Man prioriterar bussar istället för gångbanor. Vad är det? Är det det? Jag fattar fortfarande inte. Ett nytt verb som bildades för det insnöade... Varför kan jag säga det ordet? För det insnöade sättet att prioritera snöröjning av bilvägar före bland annat busshållplatser, gångbanor och cykelvägar. Alltså det här är ju en dikt. Det är något slags poesi. Det är Tranströmer. Det är något med en frack som ska sys när man väntar på döden. Ja, exakt. Det är liksom... Okay. Någon har prioriterat att röja snön på bilvägar istället för gångvägar. Och det har de gjort på ett insnöat sätt. Och det här har gett upphov till ett nytt verb. Ja. Som är något man gör. Ja. Snöröjning. Röj. Röjtan töjtan. Det säger vi. Nej, men vet du? Jag vet ingen inte. Ingen aning. Nej. Ett verb för att snöröja bilvägar istället för gångvägar. Vad är det för jävla fråga? Varför ska det få ett eget verb? Tänk på att man ska kunna säga att framför. Ja. Att. Jo, vi vet vad ett verb är. Tack, läraren. Att vara. Att smälta. Smunka. Smalta. Vi kan inte ljuda fram det här. Nej, det kan vi inte. Det kan vi inte. Vi säger röj. Röj är ett bra men det var fel. Det rätta verbet är gubbploga. Det är lite sexistiskt tycker jag. Mm. Men absolut. Jag tar avstånd från den frågan. Gubbploga. Ja. Mm. Nu är det vi som har tagit chans. Oj, oj. Gratulera. Ljuslila. Ska du eller jag? Jag kan läsa. Nej, den var redan tagen. Det är alltså färgen magenta som Valle kallar ljuslila. Magenta. magenta. Vilken fackföreningsman spelades av Al Pacino i Martin Scorseses episka maffiafilm The Irishman? Är det han som... är det Jimmy Hoffa? Du kan inte lägga detta på mig. Det här är en kategori filmer som jag avgudar. Nej. Det är inte det. Jag skulle säga att det är en jättebra film. Ja, men jag vet ju det för det säger folk. Men det är ändå filmer som jag på något sätt har undvikit genom livet. Alltså, ganska mycket. Men det måste. En fackföreningsman. Mm. Jag litar på att du kan. Vi säger Jimmy Hoffa. Det är rätt. Ni hade också fått så bra. Så otroligt bra. Ja. Och vad skönt. Och trivian där var att den var nominerad till 10 Oscars men fick ingen. 4. Vad sorgligt. Det är nästan skickligt ju. Jag kör vilket gul, 1, 2, 3. Gul eller grön? Vi tar gul då. Ja, vi kör gul. Nu läser jag. Ja. För all del. Då ska vi se. Vem tog 2014 över rollen som NATOs generalsekreterare efter dansken Anders Fogh Rasmussen? Eller Anders Fogh Rasmussen? Säg frågan en gång till. Tack. En gång till. Vem tog 2014 över rollen som NATOs generalsekreterare efter dansken Anders Fogh Rasmussen? Rasmussen. Ingen hade kunnat säga att du var nordkurd med det uttalet. Nej! Är du från Jylland? Jag är kurd från Danmark. Från Danmark. Från Jylland? Det står inget vilket land den kommer ifrån, eller? Nej. Nej, det här kan NATOs generalsekreterare. Ja, men är det någon som fortfarande är NATOs generalsekreterare? Kanske man har hört talas om den, för då har ändå pratats en del om NATO. Ja, men jag tror inte det hade hjälpt mig, för jag kan inte komma på vem som är det nu heller. Jag tror att det är samma faktiskt fortfarande. Mm. Och då har man ju ändå läst det namnet. Mm. I tidningsformat så att säga på sistone. Ja. Det har ju ändå förekommit.
Nej, jag vet inte detta. Inte jag heller. Nej, men jag har aldrig påstått att jag vet. Nej. Jag vet inte. Nej, vi säger att vi vet inte. Vi vet inte detta. Vet du, Dylan? Ja, det är Jens Stoltenberg från Norge. Är det från Norge? Ja, så var han dansk och sen en norsk. Nej, det var en sån skicklig. Ja. Tänk om det blir Bellman nästa gång. Ja. Då har vi norsken, dansken och Bellman då. Då har verkligheten äntligen överträffat dikten. Mm. En, två, tre, fyra, fem. Det gjorde nästan er fråga sist också. Men jag, ja, faktiskt. Ja, det vill slå igen oavsett vart vi går, va? Jaha. Jag tror det. Ja, vi slår igen. Det är så trevligt men att slå igen. Är det för då är det bättre att ta andra? En, två, tre, fyra, fem. Jaha, nej, det var det inte. Förlåt. Förlåt mig. Nej, förlåt. Alltså, jag är så dålig på det här logistiken. En, två, tre, fyra, fem, sex. Orange. Eller grön. Eller, ja, det kunde vara redan grön. Ska vi ta en grön? Har ju gått några varv på det här brädet. Det är bara så, är vi så nära ja, den. Ja, just det. Nej, men då tar vi en orange. Med chans, du var ju så duktig. Chans på orange. Vad heter skotten som 2016 vann sin andra Wimbledon-titel och samma år adlades av Prince Charles? Och detta hände på 10-talet. Ja. 2016. Ja, oh, jag kan bara dem på 80-talet. Ivan Lendl och Boris Becker och Mats Wilander. Jag dem. Kan men det, ingenting om tennis. De var inte skotta. Nej. Men han var skotte. Ja. Då kanske han heter Mac. Ja, precis. Mac. Gordon McGordon. Kyle McGordon. Ja, precis. Ja. Jag har ingen aning. Nej. Alltså jag kan de här Nadal och kanske Federer. De låter inte alls skotska heller. Nej. Nej. Och han Djokovic. Mm. Men det säger jag bara för att visa att jag kan något om tennis, men det är ju inte det. Men nej, vi kan ju inte. Nej, vi kan inte det. Nej, vi drar till med Ben McIntosh. Ben McIntosh. Han heter Andy Murray. Men det var väl ett lite tråkigt namn. Det var lite tråkigt. Ja, det tycker jag. Jag trodde faktiskt inte att han, jag trodde han var australiensare eller någonting. Även denna fråga tar vi avstånd från. Och nu har vi tagit fast. Åh, herregud. Nu har vi tagit fast. Ja. Nu jävlar. På grön. Krascha internet. I vilken talkshow medverkade Daniel Bregoli eller Bregoli? Bregoli känd som Bad Babi. När hon myntade uttrycket Catch me outside. How about that? Ja, det är är det den unga tjejen som var så jävla rowdy. Ja. Ja, Dr. Phil är det så fall. Snyggt. Nej men bam in the motherfucking face of yours. That was a bam in your face. Wow. Gratulerar. Det, alltså, det var ju otroligt bra. Ni leder alltså, nu. Otroligt bra. Hon är också ganska bra rappare faktiskt. Jaha. Hon gör musik nu. En så kallad mångsysslare. Blå eller gul? Blå. Vi vill ju hit. Ja, det vill okay. Vi bara, blå fråga, tack. Blå. Vad var blå då? Det är blå musik, är ju, ja exakt, det är music. I vilken musikgenre delas det prestigefyllda priset Guldkatten ut varje år? Musikal, jazz eller folkmusik? Det låter ju som jazz, va? Ja, man är ju jazz cat och så vidare. Men det skulle också kunna vara Cats med hänvisning till musikalen Cats. Ja. Jag tror inte att folkmusik, det kanske är Lille Katt eller så om man gör det i så fall. Ja, det är lite folk. Det är folk. Man hör ju riktigt. Man hör att den är där uppifrån. Vevlir. Dalarna. Krumhorn. Ska vi bara gå på absolut, gut feeling? Yeah. Vi säger jazz då. Ja, det gör ni ju rätt i. Bra jobbat. Ja, jättebra. Tack ska ni ha. Tar vi där och så vill vi ha en femma nu ju. Oh, vad nära. Oh, det var nu nära. Då? Tvåa nu då. Men nu kom femman. Det är ju för där. Alltså. Vi tar en orange. Ja, det gör vi. I filmen Ready or Not från 2019 flyr en brud från sin nya svärfamilj i en dödsversion av en klassisk barnlek. Ready or Not, here I come. Det är väl kurragömma? Eller? Det här är jättekonstigt. För det är ett frågetecken efter med ditt påstående. I filmen Ready or Not från 2019 flyr en brud från sin nya svärfamilj i en dödsversion. Och vilken klassisk barnlek? Förlåt, det är jag som läser i den. Kurragömma då? Ja, men Ready or Not är väl typ kurragömma. Det känns ju som det man säger när man har räknat klart. Ja, man räknar som man Ready or Not, here I come. Så går man och letar. Kill you if I hide you. Kurragömma är alldeles rätt, men jag tror det var hide and seek.
Ja, men Hide and Seek är väl också kreativt, men Ready or Not? I Indien heter det Hide alltså and Seek. Alltså filmen heter väl Ready or Not? Vad dumt. Dish! Lägg på ett sån liten ljud. Slinga. Nej! Oj, har vi pluttis? Ja, de är så bra så att jag baxnar. Ja, nu är det. Ja, nu är det. Ja, nu kommer jag börja svära för det här är ju inte kul. Lilla tack. Jävla skit. Hashtag kultur. Fan. Vilken brittisk författare har skrivit den romantiska bokserien Livet efter dig, Arvet efter dig och En andra chans? Men vet du vad? Jag, på riktigt så är det är någon som har missat kryssa den här. Okej. Okay. För den har du redan haft. Ja, jag känner igen den. Nej, men alltså, säger vi bara. Ärligheten var, som den här människan utstrålar. Ja. För visst är det Jojo Moyes? Mm. Ja, det var otroligt ärligt. Ja, det hade varit patetiskt om det var att du bara ville skubba den frågan, men nu har du visat otroligt. Men du vet att dina lyssnare hade liksom pikat dig. Ja, men det handlar mer om mig själv. Jag bryr mig inte så mycket om nej, andra. Nej. Utan, du är så oerhört fin. Ja, men det var ädelt. Men det blir smärtsamt uppenbart i de här lägena. Mindre parker, eller i alla fall små grönområden, kommer uppkallas efter dig efter du har dött. Typ sån där Göingeplan här ute. Ja, precis. Ja. Ingen riktig park, men en liten. Björnsplats kommer det kallas ädeln efter av mig. Ja. Mm. Grislegången kanske. Tack. Ja, de håller på att renovera den nu. Va? Då kan man bara sätta upp en skylt. Va? Ja. Nu heter det så här. Ja. Vi namngav. Ja, vad ska du göra åt saken? Helt enkelt. Ja. Då får ni en annan lila fråga här nu. Vad heter den trendiga asiatiska frukten med taggigt grönt skal vars trådiga fruktkött kan användas för att göra vegetarisk pulled pork? Först tänkte jag durian, men det är det inte. Nej, för det är den som är jätteäcklig. Det är väl den som luktar illa och sånt. Ja. Är det inte det? Nej, men är det jackfruit? Är den taggy? Ja, ja. Det säger det igen. Jo, jackfruit. Jackfruit, ja. Det kan man ju få på typ så här. Det kan man beställa. Ja, det kan man beställa. Vi tar den. Jackfruit. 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 Ja, det gjorde ni ju jävligt rätt i. Så ta er en jävla plupp. Det var tredje plupp. Åh, vad kul. Jaha, men nu har ni tagit så många pluppar. Ska ni fortsätta verkligen spela då? Mm. Ska ni det verkligen? Är det vår tur att slå? Känns det rätt? Det känns omoraliskt. Så tar vi en femma nu. Ha. Slår du en femma nu? Nej. Ett slog du. Vill vara gul eller vill vi ha? Nej, vi tar orange. Vi tar lite videospel. Det kan bli Hollow Knight, vem vet. Vem vet? Vad är Timoko, Nuncio och Zugin namn på? Travhästar, mangafigurer eller skateboardgrenar? Alltså här blir man ju räddad av Zugin, för det är ju en travhäst. Okej, okay. Men det är sånt som jag inte vet. Jag känner att jag bidrar inte så mycket, men om du vet att det är en travhäst det så säger jag att det är på. Travhästar. Gratulerar. Tack. Vad i helvete? Sjukt. Nej, men jag är det här är bara obehagligt. Nu börjar det gå. Det började så bra med bakelse och kaffe. Sluta med förnedring. Rosa. Ja. Vi tar en rosa fråga. Ni menar ljuslila? Mm. Mellan magenta. Magenta och allt vad det heter. Bara ta tjejfärgen. Vilken... Oh! Music to my ears. Vilken Sherlock-skådespelare ger röst åt draken Smaug och Necromancer i Hobbit-filmerna? Dra åt helvete. Dra åt helvete! Okej, vilka Sherlock har vi haft? Är det inte han Cumberbatch? Han har väl varit Sherlock? Vad heter han i förnamn? Cumberbatch. Mm, jag vet vad du menar. Och räcker det med efternamn? Cumberbatch. Nej. McLaughlin Cumberbatch. Benedict heter han. Benedict Cumberbatch. Yeah. Vem har med? Robert Downey Jr. också. Robert Downey Jr. har varit Sherlock. Also, men alltså det är säkert någon äldre. Ja, men jag alltså kanske gubbe. Inte måste vara en som spelat Sherlock själv. Det kanske är någon som är med i Sherlock-filmerna. Ja, menar du? Jag vet inte detta. Men fan kan det känns väl som Smaug. Vadå? Han måste väl ha liksom en... Ja. Men exakt alltså, Cumberbatch är ju inte dålig på insidan. Med rösten. Nej, men sånt här kan... Men det är väl säkert... alltså, eftersom att det är hon som sitter och kokar så tänker jag att det är säkert en någon så här... Någon kurd.
Garanterat. Eller en turk. Eller en turk. Men alltså det att jag kokar också... över att han tog mitt land och sen fick spela i tolken världen. Sen tog din drake också. Mm. Nej, men det skulle kunna vara någon så här gammal. Mm. Spela necromancer som ju inte förekommer i Hobbit-boken heller. Utan som är... Vad är necromancer? Är det ja, en karaktär exakt. I Hobbit? Nej, det är ju inte det. Men det i filmerna, i filmerna har de lagt till okay. necromancer och Tauriel. Varför? För att hon skulle bli kär i en dvärg. Jaha. Vad tjänade det för syfte? Nej, det är ju... Nej. Man kan kärlek över rasgränsen har aldrig funkat. Jo, visst är väl det viktigt. Men också... kan man göra det någon annanstans? Men kan vi inte bara säga... Alltså, vi har det ju jättebra... Ja, jag tycker vi säger det. Vi säger Cumberbatch. Ja, och vad heter det? Benedict Cumberbatch. Och det är ju rätt. Är det det? Ja! Wow! Ah, det är bra. Men hur är det med det här med räcker inte efternamn egentligen? Eller det är för Björn att göra. Alltså jag tänkte bara för att både för- och efternamn stod i svaret. Jag tänker att om både för- och efternamn står, ibland så står det liksom att förnamnet är vanlig stil och efternamnet är fet stil, då tänker jag att det räcker med efternamnet. Mm. Men om hela är svaret så tycker jag att man ska ha hela. Mm. Och det hade vi. Och det hade vi. Det hade ni. Det hade ni. Jätteduktiga. Slå jag med den lilla tycker det viktigaste är att delta och inte att släpa oss själva i säck och aska. Vi tar en rosa fråga till. Ställ nu en fruktansvärd en fråga. Just lila. Ja. Vem är författaren och den välbekanta berättarrösten till Carl Bertil Jonssons julafton som för många blivit en kär tv-jultradition? Men alltså skojar ni med mig? Svara fel på det här nu. Är det... berättarrösten. Någonting klingar ja, men det, Tage, nej, ja, det måste ju vara Tage Danielsson som är berättarrösten. Ja, då säger vi det. Ja. Det är korrekt. Bam! Bam, bam! Alltså, fast vi får väldigt svåra frågor så lyckas vi. Den var inte svår. Den var svårt. Ja, det var svårt. Det kan vi ge er. Fast det var alternativ också på den. Okej, nu slår vi en tvåa. Det var inte det vi skulle ha, men vi kan slå igen. Nu slår vi en tvåa istället. Wow. Yes. Chans till romans med blå. Bla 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 bla. Om hon klarar den här delen då kan vi lika gärna liksom pissa ner oss och gå liksom lägga oss på ett dike. Och den här kan jag ju också se. Men det betyder inte att vi kan den. Nej. Älskade vilken du. Låt av Niklas Strömstedt blev i Miriam Bryants så mycket bättre tolkning One Last Time. Ja, när hon gjorde en tolkning så hette den One Last Time. Mm. Då är det alltså en svensk låt egentligen. Niklas Strömstedt. En sista gång. One Last Time. Jag kunde faktiskt inte svaret, men jag kan låten. Hur går den? Det tänker jag inte. Det tänker jag inte. Den var en väldigt bra version. Första gång hon gjorde. Såg på dig. Är det? Nej, det är inte han. Nej. Det är väl... Nej, men då behöver du inte sjunga för att förvirra. Jag kände hur det... Vad heter han? Tommy Nilsson. Där, ja. Niklas Strömstedt, alltså vem har lyssnat på honom? Vad fan har han gjort än? Så jag kan inte komma på en enda låt med honom. Kan du den här? Sitter du och kan den, Valle? Jag? Mm. Är du ett stort Niklas Strömstedt fan? Det är jag. Det är du. Det är jag. Inte så stort så att jag kan denna. Nej. För jag deltar inte i den allmänna musikdiskussionen. Jag kan ju berätta att det var en väldigt bra säsong av Så mycket bättre. Ja, jag kan har aldrig sett ett avsnitt. Nej, One Last den Time. Den säsongen var värd att se. En sista gång, en enda gång. Vi säger det bara. Ja, vi säger en sista gång. Det är fel! Sista morgonen. Nej, aldrig har varit så glad. Alltså, det händer att jag går förbi huset som du bor den. I. Ja. Jo, jag vet. Väldigt stämningsfull, göra slutlåt. Ja, väldigt dramatisk, pompös. Ja. Sådär. Och lite trollsk. Starka jag säga. Känslor. Men jag vill nog ha fan beskrivning. Men det hans kändaste är väl ändå den med fågeln som han körde på. Ja, visst. Ja. Men precis, jag körde på en fågel och begravde den. Ja. Någonstans. Jag körde på en fågel och precis. Begravde men den. Men är inte det den? Är inte det samma låt? Du kom till mig. Är det inte den? Jo, det är den. Det är den. Ja, men herregud. du, jag slog en etta. Vill du ha grön eller mörklila? Jag vill ha mörklila. Ja. Mm. Nu åker vi.
Det gör vi. Ja, nu sitter jag på sina telefoner båda Vinstberg, två. Tycker att det är så otroligt. Händer nu, något på Instagram, Charlotte? Nej, inte så mycket. Nej. Sonja Aldén hade tittat på något av mina klipp bara. Oj. Alltså, vem bryr sig om Sonja Aldén? Det är ju hon som sjunger. Hon sjunger. Hon sjunger ju. Garanterat. Det är ju skithäftigt. Som i vilken Stockholmsförort hittar man en av världens äldsta bevarade graffitimålningar, Highway, som av misstag målades över 2019? Precis. Det är inte mikrofonerna som är sönder. Det är vi som inte har ord längre. Ja, ingen aning. Jag hade hoppats att det skulle vara en sån graffitimålning. Ja. Fast det var liksom från vikingatiden att man lite skämtsamt kallade det graffitimålning. Då hade jag kunnat säga Täby kyrkby eller Vallentuna. Mm. Men nu... Nej, precis. Gör inte det. Men nu verkar det ju vara... Nej, gör inte det. En riktig graffitimålning. Ja. Vilken stadsdel... Stadsdel i Stockholm. I vilken Stockholmsförort? Stockholmsförort. Tensta, Hallonbergen. Vad heter ställen i Stockholm? En Stockholmsförort. Är det olika? Ja, det är ju flera olika. Alltså. De har ju så många. Ja. Men vart kan man tänka sig att graffiti det har varit tillåtet? Alltså det ser ju jag mer framför mig på liksom tunnelbanevagnar och sådär. Mm. Nu, det var det inte, utan det var ju på en väg. Ja. Nej, men nej. Jag tror i stort sett att ni kan säga vad som helst. Ja, jag tror också det. Jag tycker inte man ska låsa sig heller till information när man får i frågan. Nej. Tänker du tunnelbanevagn så... Alltså, men de passerar ju genom så många. Det finns någon vid någon bro som är väldigt klassisk som jag har varit och tittat på en ja. Gång. Och det är... Jag tror att det är faktiskt Kungsholmen. Ja. Men det är ingen förort. Nej, det är det inte. Förort brukar inte det kallas. Nej. Nej. Det har du rätt i. Men vad hette den, sa du? Highway någonting? Highway. Ja, den hette bara Highway. Ja, vart, kanske vilken... ligger under E4-an. Men precis. Vad ska vi säga? Ska vi bara säga? Vi säger... Säg Sollentuna. Ja. Säg Sollentuna. Rågsved. Ja. Men okay. Det är ju inte en... Jag skulle säga... Det är väl en förort. Det jag tänker med stadsdel, men det, det, vad är skillnaden egentligen? Vi försöker egentligen? Bestrida, vi kämpar med näbbar och klor för att få rätt. Ja. Det var hur som helst, trots era bittra, bittra tankar just nu. Det var en klottersanerare som var ny på jobbet. O-O-O-O-P-S. Oops. Ja, det var ju det var någon som råkade. Vad lär vi oss av detta? Anställ inte nya människor. Nej, precis. Utan anställ bara väldigt gamla sådana som har jobbat personer. Länge. Ja, precis. Precis. Oh, Gud, jag känner mörkret sakta omsluta mig. Mm. Och inte på ett sånt där skönt sätt som när man kampar. Utan... Som när man hamnar i koma större delen av sin barndom. Nej, utan på det sättet som när man det är blir inte som blivit 90-tal. Darth Vader. Mm. Ja, vart ska ni då? Vart är ni på väg? Vi är på lila. Ja, är det du eller jag? Ja, tar du. Jag tar den. Hur fortsätter titeln på Björn Skifs bok om sitt långa artistliv? Mitt liv som... Vadå? Artist. Vad heter han? Björn Skifs. Mitt liv som Skifs, typ. Kan mitt liv som nu sång och dansman. Mitt liv som... Mitt liv som Skifs. Björn Grislig Skifs. Det är inte många som vet att han kallas det. Men vad fan har jag gjort mitt liv som... Man. Michelangelo. Ja, eller mitt liv som Hugatjaka. Jag tror att det är mitt liv som Skifs. Jag tror det. Jag vet inte. Men jag tror det är fel, men det är ett ganska roligt ordvits faktiskt. Mitt liv som sengångare. Mm-hmm. Och då har han stavat sengångare med liksom SC. Det är fyndigt, som sen. Jag har ju alltid trott att hans bok skulle heta Skiftsnycklar. Men det hade det ju kunnat göra. Eller med hur? Tanke på uppföljaren kanske. I boken om hans privatliv kanske heter Skiftsnycklar. När vi gjorde radio för länge sedan så pratade vi mycket om vad kändisars biografier borde heta. Så hittade vi på fyndiga titlar skickade till dem. Ja. Men han tog inte Skiftsnycklar. Nej, han fick. Men alltså, han kanske lyssnar på den här podden. Han fick den gratis. Vad sa du? Ja, han kanske lyssnar på den här podden. Ja, han kan ge ut en bok till. Ja. Zlatan har väl gjort 8, 10, 12 böcker om sig själv. Ja. Eller han, andra har gjort det med hans namn. Olika spökskrivare. Jaha, då åker vi då. Nu slår jag. Kör. Jag känner att du har fått ta så stort ansvar för tärningen. Har vi chans till romans? Nej, det har vi inte. Nej.
Men vi vill väl hitåt. Vi har aldrig haft blå, så det provar vi. Okej, blå. Kom här. Vilken kvinnlig rappare ligger bakom låten som inspirerade till Savage-utmaningen på TikTok? Megan Thee Stallion, va? Det är det, va? För det är det. Det är det. Det är Megan Thee Stallion. Ja. I'm a savage. Ja. Yeah. Jamie. Ready. Ready. Du är så fruktansvärt bra. Jag är så imponerad. Så det är inga gränser. Var detta. Det rätt? Ja, absolut. Det var det. Fan vad bra. Och nu är jag knappt har talat om rap. Nu, men nu är det gul chans. Nu var den här gula överstruken. Så vi tar nästa. Vilken användarfunktion tillkännagav Instagram att de skulle börja gömma på prov 2019? Att de skulle börja gömma en användarfunktion. Vad finns det? Man kan ju lajka. Man kan kommentera. Vad fan kan man mer göra på Instagram? Men var det inte tagga? Var det inte något med att de skulle dölja det här att man kan se vad liksom andra har gjort? Alltså att man ser vad andra likar för något. Just det. Vad betyder det? Just det. Alltså jag är ju Instagram-kändis. Ja, men du har ju just läst svaret. Så då är det fel. Varför sa du just det? Nej, men jag säger ni vet ingenting. Varför jag säger något? Det här var ju ren psykning. Ja, verkligen. Dubbellurar hon oss eller blev hon verkligen? Men du tänker på... Påmind. Att man döljer utforskarflödet. De har dolt utforskarflödet. Jag tror att det är det. Fans fitta! Nej, att men... det skulle komma. När det var chans till romans. Att den frågan skulle komma. Det är inget som Lera Långhand brukar säga. Nej. När det är inspelning. Nej. Men, vi brukar inte köna, satan. Men har du något på chans? Nej. Men nej. Det lät jättebra det du sa. Fitta. Fanns fitta. Alltså vilken användarfunktion dolde Instagram? Ja, vilken användarfunktion? Pratar de om att dölja? Eller? Ja, precis. Ja. Vilken användarfunktion tillkännagav Instagram att de skulle börja gömma på prov 2019? De skulle gömma på prov 2019. Men det är något, jag minns att det var något med det där. Det är säkert fel, men jag minns att det var någonting med att de tog bort det där med att man kunde titta på vad andra har gjort. Men vadå titta på vad andra har gjort? Alltså det fanns två flikar liksom, så var det så här, här är dina notiser och likes och sånt. Och sen var det en annan som var, här kan du se vad andra har gillat och kommenterat för någonting. Okej, men, ja, men det kan du formulera? Väl vara något annat. Följer funktionen. Vad ska vi det? Säga det? Det stod bara följer på den fliken, minns jag. Okej, ja. Följa funktionen. Följer. Det är det att man kan se vad andra ska följer. Ska det vara ett ord liksom? Är det ett ord du är ute efter? Eller får man beskriva det svaret? En funktion. Men en funktion. Som de tillkännagav att de skulle börja gömma på prov 2019. En användarfunktion. Vad är det för funktion? Vad är det för funktion, Valle? Ja, men är det att man kan inte såna här äta varandra i... Att man taggar varandra? Man ska gömma något ju. En användarfunktion. Gömma en användarfunktion. Det måste vara en... Gömma. De vill gömma en användarfunktion. Detta. För jag tänkte så här, är det att man kan börja ignorera varandra liksom? Men det är ju Instagram som vill gömma någonting för oss. Skit i det, fans kuk. Nämen. Nej, nu säger vi bara. Ja. Nu säger vi bara det här med att man inte längre kunde se vad andra håller på med. Ja, men det är ju inte rätt på den här frågan. Nej. Men det var ju något som man tog bort. Ja. Det har du ju helt rätt i, för det kunde man ju förr. Ja. Sen tog man bort den funktionen. För att alla blev psykiskt längre, sjuka. För att alla blev psykiskt sjuka av att typ se vad andra typ likade och kommenterade. Utan det man började plocka bort 2019 på prov var ju att jag som användare har möjlighet att dölja antalet gilla-markeringar. Jaha. Så det är gilla-markeringarna helt enkelt. Mm. Kunde man dölja det? Jag kan välja själv, men det kan jag göra nu med. Jag kan välja om jag vill att mina gilla-markeringar ska synas, hur många jag har fått på den posten. Mm. Eller om jag vill dölja det bara. Att det liksom syns. Jaha. Ja. Används det? Ja, det används faktiskt. Det är därför jag använder det inte.
går jag in och tittar på någon sådär i smyg. Mm. Och då är så här kändis. Och då ser jag att de har inga kommentarer eller någonting på sina Nej. Bilder. Fast de är superkända. Ja, och då måste de ju använda det där. De kan stänga, man kan stänga av sitt kommentarsfält. Man kan sålla i vissa ord som inte får användas i kommentarsfält. Mm. Alltså du vet, det finns massa olika grejer. Men det här med gillemarkeringar var ju... Det känns som att det var längre sen än att det var bara 2019. Men så här, vi svarade fel... Men vi har lärt oss någonting. Ja. Mm. Det, och det är det viktiga. Kan vi säga att vi vann en pyrrhusseger? Ja, det gjorde vi. Ja, vi alltså vann kunskap. Ja. Mm. Ja, och ni hade ju också rätt. För ni var ju inne på någon, en funktion tack. Som... Tack så jättemycket. Ni var skitdåliga. Nu tar vi nästa bara. Nu ska vi få lära oss ännu mer, för nu har vi en gul fråga. Mm-hmm. Gud vad kul. På vilken kontinent hittades 2017 en nästan ätbar 106 år gammal bit fruktkaka på Kap Adare? Eller Adair. Den är alltså citat nästan ätbar. Men var var frågan? På vilken kontinent hittades 2017 en nästan ätbar 106 år gammal bit fruktkaka på Kap Adare? Men Kap Adare är ju vi får gå på och vilken kontinent tillhör Kap Adare? Afrika kan man. Känner igen det här väldigt mycket. Kap Verde. Vad ligger det? Afrika. Kapadare. Kapadare. Skulle kunna vara någon... Kapadare. Eller Kapadare. Ja. Skulle kunna vara finsk. Ja, precis. Jag tror ändå Afrika eller... Eller är det typ så här Västindien? Fast det är ingen kontinent, jag vet det. Men det är liksom... Sydamerika då kanske. Ja. Ja, jag är fan var hela var, frågan var... låter liksom ett upplägg för Johannes Finnlaugsson skämt. Ja. 106 år gammal fruktkaka, sa ni. Nästan ätbar. Ja, någonting med Svenska Akademin. Just det. Stol nummer 17 i akademin. Ja. Ska vi ta... Säg, jag vågar inte. Okay, alltså jag tänker Sydamerika mer kanske. Fast men, jag vet inte. Gud vad spännande det här är. Vi säger Sydamerika. Vill du gissa det den? Nej, men jag hade gissat Afrika. Antarktis. Antarktis? Oj. Okej. Nej. Ja, men det är därför den var ätbar. Ja, men den borde ju vara ätbar. Alltså, har de varit frusen i 106 år, det spelar väl ingen roll. Åh gud, vad det vi skulle ha tagit frysta in. Frysta saker kan väl vara frysta. Mm. Vi tänkte istället att tar vi den varmaste kontinenten. Och vad låter Adare som? Skit. Men det är ju liksom när de kommer dit och koloniserar, kommer de ju med sina språk. Va? En, två, tre, fyra, fem. Ska vi gå hitåt så vi ändå... Vi provar det. Vi tar en blå. Kom här. Vilken klassisk festival firade 50-årsjubileum 2019 även om den tänkta hyllningskonserten samma år inte ägde rum som planerat? Det måste vara Woodstock. Ja, jag tror också att det är Woodstock. Vi säger det. 1969. Ja, precis. Vi säger Woodstock. Det stämmer. Snyggt. Äntligen. Det var första gången på kanske 6 timmar som vi fick ett rätt. Jesus. Nej, men... Ja! Chans till romans! Oh. Ljuslila. Nu kör vi. Handsvetten fäller ut här. Jag byter mickhanden. Ja. Den här kan ni. Ja. Vad heter den biografiska filmen från 2018 där Ryan Gosling spelar astronauten Neil Armstrong? För den heter ju... Det hade inte jag kunnat i alla fall. Heter den något med Apollo? Nej. Jag vet inte. För det är ju inte Interstellar. Nej. Och vad heter den? Det var ju synd om de att Man on the Moon redan hade gjorts. Ja. Men skit fan. Jag ska inte säga. Hora. Men jag vill säga. Du vill säga det. Hora. Apollo. Vi säger Apollo. Ska vi säga det? För du vet inte. Jag har ingen aning. Nej, vi säger Apollo. Fel. Ja. First off. First man. Ja, men vem har ens sett first den? Man. Vem har sett den? Ingen har sett den. Ingen har sett den. Det är svaret den. På frågan. Chans till romans. Yeah, yeah. Chans till romans. Yeah, yeah. Orange. Yeah, yeah. Vad heter den legendariska fotbollsspelaren som... dog i november 2020 och som under karriären bland annat tog sitt Argentina till VM-guld 1986. Diego Armando Maradona. Det var vårt svar. Den kunde till och med vi. Det kunde vi. Så ni kan ta er en plupp. Vi behöver inte göra en stor grej av det. Grattis. Vi går vidare. Så. Hur känns det nu Charlotta som inte ville spela med Björn för att det skulle gå så otroligt dåligt? Det känns otroligt bra.
Otroligt bra. Vi ska ha blå plöpt snart här. Tandrosa fråga på vägen. I vilken true crime dramaserie spelar Joey King rollen som Gypsy Rose Blanchard? Vänta, säger det ingenting. Mm. I vilken true crime dramaserie spelar Joey King rollen som Gypsy Rose Blanchard? Ja, jag vet precis hur Gypsy Rose är. Det är ju hon, den här fruktansvärda mamman som låtsas att hennes barn är sjukt. Det är Gypsy Rose. Jag vet vad du menar. Men vad heter... Oh, jag vet. Vad heter dramat på den? Ja, varför fick inte vi den? Den heter... Mommy Dearest heter den. The Act. The Act! Oj! Det är oj. Det är, jag tänkte faktiskt inte det. Jag tänkte Mommy Dead and Dearest. Ja, Mommy Dearest heter dokumentären. Fan också. Oh, vad tråkigt. Vi är jätteledsna. Fan också. Det var jättesynd verkligen. Fan att det kan gå så. Vilken namnsman? Sexton. Läste bara en gång. Du läser bara en gång. Vilket namnsband 16. Ja. Så. Är man rövar så får man stå sitt kallt. Vilket mansnamn saknas i titeln på Chris Kraus debutroman I Love Dick, som blev en stor snackis när den kom ut på svenska 2016. I Love Dick. Den har jag läst. Det hade då gått nästan 20 år sedan boken släpptes på engelska. Ja. Vad heter den på svenska? Den heter bara Jag älskar kuk. 4, 5, 6. Kolla! Jag älskar kuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den heter ju till och med Fan vad jag älskar kuk. Gör den? Nej, jag tror faktiskt inte att de har översatt titeln. Om jag älskar kuk. Ja, för det var ju mans namn. Det var ju inte... Nu är det chans till mörklila romans. Ja. Nu åker vi. Kuk är svaret. Nej, förlåt. Fan också. Nu slutar jag. Vad kallas yoga? Va? Vad? Ja. Vad sa? Som utförs i ett varmt rum och har samma namn som yoga, har namn efter yogaläraren Chaudhuri. Eller Chaudhuri. Bikram yoga. Ja. Ja. Det var det. Ja, we're back. Yes. We're back. Yes. We're back on the right track. Yes. We're here. Fear us. Bitch. Fuck y'all. Fuck all y'all. Fuck all y'all. Jag skakar. Fuck all y'all. 1, 2, 3, 4, 5. Kolla. Kolla en tvåa. Ja, nästan. Men nu får du slå en femma här. Eller en tvåa. Nej, femma. Det gör ingenting. Men tar vi en... Ja. Detta tog slut. Vad är det nu för kategori? Men vi tar rosa då kanske, så går vi närmare den gröna, va? Mm. Då ska vi se om vi hittar en rosa fråga som inte är överstruken. Den här kommer vara jättesvår för er. Oh, nej. Vilken humorserie skapad av Maria Agerhäll och Jesper Öndal handlar om diplomatpraktikanterna Jens och Fanny? Snyggt. Vet ni att jag drömde om Jesper Öndal i natt? Nähä, vad hände i drömmen? Det var någon som hade skrivit ett riktigt syrligt meddelande på WhatsApp. Jo, det var någon som skickade ett meddelande till mig och var så här: nu har jag skrivit det här till den personen som jag är sur på. Är det okej, typ? Och så var Jesper Öndal där helt plötsligt och läste tillsammans med mig. Mm. Och han bara, det är ju skrivet som ett skämt! Alltså, det är som att en komiker har skrivit det här, sa han. Jag sa, det ser ganska aggressivt ut från mitt perspektiv. Mm. Och det var det bland annat som hände i drömmen. Hände mycket annat, men det var bara där Jesper Öndal var med. Jag förstår, han bara dök in som expert. Det var otroligt märkligt. Men var det hårt skrivet? Ja, det var det. Det var det. Men det finns det olika känslor. Mina barn tycker att det är alldeles för hårt att avsluta ett sms med en punkt. Mm, det känns verkligen... Skriv inte punkt, pappa. Det ser jätteargt ut. Gud, alltså. Vad det är en generationsfråga. Jag skriver punkt för att jag är inte illiterat. Nej, precis. Säger jag, vad är illiterat, säger de. Ja. Imbecil, skriker du då. Ja. Okunskapens missfoster är ni. Visst är det också så att du bor med Fanny? Fanny Båtsman, ja. Precis, ja. Just det. Ja, det gör jag. Fan vad snyggt. Ja, det är ni med? Det är coolt. Ni har pluttchans på grön fråga. Det är som plutt nu. Känns det bra? Mm, det känns jättebra. Jag är lite torr om läpparna, men det känns bra. Ja, jag har Carmex. Tack för att du frågar. Det är jävligt snyggt serat du har. Jag vet, jag har jättemånga. Du kan...
Vad heter YouTubes egna årligen återkommande videor som sammanfattar det gångna årets virala videor, trender och musik? Det finns en gala som heter Guldtuben där Jocke och Jonna brukar vara med. Ja, jag trodde att det var det som skulle vara svaret. Jag tänkte, jag kan det. Ja, precis. Men det, jag har ingen aning. Men sen var det ju en YouTubes video. Egna video. Yearly compilation. Vad heter YouTubes egna årligen återkommande videor som sammanfattar det gångna årets virala videor, trender och musik? YouTubes viral compilation. Artube. Artube? Är inte det snusktuben? Snusktuben är ju skitbra. Precis när det här färdiginspelas så reggar du och jag snusktuben.se. Och där kan alla använda ladda upp vad som helst. Det finns inga gränser. Men och helst vi, Snusktuben är också officiell sponsor till TP-podden. Välkommen till snusktuben.se. Jag vet inte redan, vad ska vi säga? Nej, men jag vet inte heller. Nej. Compilation. Year of the Tube. Year of the Tube. Nej. Är det, var det ert svar? Ja. YouTube Rewind. Det var väl lite fantasilöst, kan jag tycka. Ja. Typiskt. Åh, vad svårt allting är. Ja, vi tar en orange på vägen mot den blåa i alla fall. Okej. Ska läsa. Vi tar en orange på vägen till den blåa. Vilket arkadspel med jättemonster från 1986 blev 2018 en film med Dwayne Johnson i huvudrollen? Åh, jag vet också. Eller, Jumanji. Eller Dwayne Johnson. Jag vet faktiskt inte. Arkadspel. Ja, vill ni höra? Nej, är det igen? Pac-Man? Nej, Rampage. Rampage. Den här såg jag inte så länge sedan och blev överraskad av hur Rampage. Rolig den var. Jag vet inte, du får säga det. Jag är ganska säker på det. Vi säger Rampage. Det är rätt. Ja. I filmen figurerar också gorillan George som blev enorm efter ett experiment. Jag tänkte på en helt annan film. Vilken tänkte du på? Jag tänkte på Jungle Express. Ja. Men den är väl baserad på någon sån åkattraktion. Tivoli-attraktion kanske. Det är sant. Jag tror det. Annars brukar det ju oftast vara tvärtom. Vill du läsa? Precis, ja. Rosa. Här är det oklart om det är ursuddat. Kör en annan då. Ja, det ser lite. Tack. Vad heter Jeff Orlowskis dramadokumentär som 2020 fick människor att tänka över sin användning av sociala medier? Va? Säg det en gång till. Vad heter Jeff Orlowskis dramadokumentär som 2020 fick människor att tänka över sin användning av sociala medier? Jag kan ju den här, det är därför jag suckar så djupt. 2020, en dramadokumentär om sociala medier. Det var ju ett spännande grepp han tog där, Jeff Orlowski. Jag vet inte detta, jag har inte sett den och känner inte igen det. Tyvärr, helt enkelt. Sociala medier. Och alltså, jag kollar ju på så mycket dokumentärer. Ja. Jag har garanterat sett den, men jag kan inte. Den första. Men kollar du på dramadokumentärer? Användande. Alltså, det är inte någon sån här. Vad betyder det liksom? Dramadokumentär. Mm. Alltså, det är väl en alltså en dramatisering. Alltså, den ska se ut som en dokumentär fast den är en dramatisering. Aha, lite är som lite som den här lite som alltså att innehållet, ja, det är väl en dramadokumentär som den här om mordet här nere i Skåne. Den är ju väldigt så. Det är ju typ en dokumentär. Nej, okej, det är inte samma. Jag tar tillbaka det. Men alltså, vadå, typ Knutby-serien, är det en dramadokumentär? Nej. Okay. Det är liksom, det är en dramatisering på riktigt. Men alltså, vad är en dramadokumentär då, Dylan? En dramadokumentär, det är ju intressant för att det känns inte som att det finns så många dramadokumentärer. Det här var ju det. Det är ju, om jag minns rätt, så har man ju liksom blandat. Alltså, det är både dokumentärt och det är liksom talking head som man intervjuar folk. Mm. Parallellt som det är också scener som är en dramatisering av det som man pratar om. Okej. Okay. Mm. Jag vet inte fan alltså.
Nej, jag, sociala medier. Vad kan det ha hänt? Vad är det som kan ha hänt på sociala medier som har fått en att börja tänka på det? Någon sån här, liksom, den här, det kommer ju den här Don't fuck with cats. Ja, det är den första som kommer på mitt huvud också. Men den handlar inte så mycket om sociala medier. Väl? Ja. Det handlar mer om typ dark web. Ja, men vad fan, finns det någon annan sån liknande liksom, att någon har... Någon har liksom skrivit eller blivit stakad på något. Jag vet inte fan alltså. Nej, vi skippar det. Ja. Vi vet faktiskt inte. Rätt svar är The Social Dilemma. Jaha. Ja. Okay. Vad handlar den om då? Den handlar då om sociala medier och hur det funkar med algoritmerna. Och där till exempel... Har du sett den? Jag har sett den. Det var väldigt märkligt. Väldigt märkligt. Okej, nu ska vi bygga upp vårt självförtroende här med orange fråga. Sen ska vi gå tillbaka till grön pluppfråga. Det är planen. Ska vi ta den? Ja. 4-2 här. Vilket land vann 2011 guld i fotbolls-VM för damer och blev därmed det första asiatiska landet att vinna ett fotbolls-VM? Sydkorea? Ja, kan det ha varit Sydkorea? Eller Japan? Vi säger Sydkorea. Ja. Jag är väldigt osäker. Rätt svar är Japan. Fitt. Hår. Fitt. Otroligt hår. Irriterande. Fitt hår bara, pappa. Vad nära det var ändå. Ja. Det är som om vi hade bott i Japan och så hade vi sagt Norge så var rätt svar Sverige. Ja, exakt. Vi tar rosa fråga, tack. Rosa. Vi behöver komma på den här pluppen nu. Mm. Vilken författare och jurist kan ses i en cameo-roll som domare i Störst av allt som var Sveriges första originalserie på Netflix? Ah. Där ser man. Vilken författare och jurist kan se sin cameo-roll som domare i Störst av allt som var Sveriges första originalserie på Netflix? Är inte det hon? Ja, hon som skrev den. Alltså GVs dotter, eller? Jaha, du tänker på henne. Jag tänker på hon som alltid är med överallt. Som ofta... Men det kanske... Det är nog det. Vad heter hon? Vad heter hon som har gjort den? Ingen aning. Åh, vad störigt. Jag tänker på en kvinnlig jurist som, eller åklagare kanske hon är. Jag vet inte ens vad. Jag tror jag vet vem du tänker på. Ja. Ofta målsägande biträde. Kanske. Mm, men hon är i morgonsoffor och sånt. Hon pratar så här, hon är väldigt, väldigt. Jag bara tänker att det är hon som själv har liksom gjort serien. Hon som skrivit den. Mm. Men vad fan heter hon? Ja. Steve Persson. Och det är bara också, jag tror att det är GVs dotter. Jag vet inte. Lisa riktigt. Marie Presley. Men det är bara så Anna Maria. Jag kan inte. Jag vet inte. Rätt svar är Malin Persson Giolito. Giolito. Ja, just det. Jag tror att du tänkte på Elisabeth Massifritz. Ja, det är henne jag tänkte på. Tack för det namnet. Precis. Ja, Massifritz. Ja. Massifritz, ja. Hon är en favorit. Det, men det som har hänt i det här fallet är ju att en person har blivit kränkt. Nej, men alltså hon är helt underbar. Ja. Jag lyssnar på så mycket rättegångspoddar och sådana grejer som där man liksom får höra. Blå! Det är bara ett beslut. Ska jag läsa? Mm, det är helt rätt. Vilken svensk popartist som hörs i Nick Jonas låt Clothes var med och skrev Ellie Goldings hit Love Me Like You Do? Men hur fan ska vi veta det då? Jaha, Tove Lo. Rätt! Ja! Yes! Alltså Dylan, jag är så in i helvete imponerad av det. Jag lät dem inte ens liksom reflektera. Ta så, eller? Ja, vi tar en lila, mörklila. Wow. Vad betyder det? Det var inte ens en fråga. Nej. Påstående. Jag ska ta mig igenom den här frågan. Det är mer det. Vad heter Chimamanda Ngozi Adichies roman från 2013 om en ung kvinna som flyttar från Nigeria till Americana. USA? Yes. Ja. Jag vill bara säga det igen. Min står det något om Beyoncé också i den frågan? Nej. Nej. Ja. Just då, hon samplade henne, va? Pluppschans! Grüne bitte! Eine grüne pluppe bitte! Det här kan ni ju. Det grüne pluppe. Hur många tecken maximalt per tweet? 140. Förlåt, läs klart frågan. Hur många tecken maximalt per tweet ökade Twitter till 2017? Ah. 150, 200 eller 280? 280.
är jag ganska säker på. De fördubblade det väl. Okay. Vi säger 280. Rätt! Ja. Oh! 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 Ja! Guess who's back? Guess who's back, bitches! Ja. Slå igen. Det hedrar oss att du inte bara tog det svaret som hon gav för oss. Ja, verkligen, verkligen. Och jag ska sluta vara så snabb i svaret, som det heter. Prematur ska jag inte vara. Inga prematur förlossningar. Nej, nej. Vilka tre ord kunde man läsa på plakatet som Greta Thunberg satt in till utanför riksdagshuset 2018? Fridays for future. Mm. Ja, det måste det väl ha varit. Skolstrejk för klimatet. Knulla min det är också, mamma. Vi tycker inte att skolstrejk är ett ord, men två. Alltså det är ju två ord som har sammansatts. Skol och strejk. Ja, ja. Jaha, ja, det, ja, men det var ju ingen pluppchans där ändå. Åh, det gör ingenting. Det gör ingenting. Vi behöver lite momentum. Ja. Vilka, har ni nej, ni har två pluppar kvar. Vilken kanadensisk sångare som släppte albumet Starboy 2016 gjorde långfilmsdebut i Uncut Gems? Okej. Uncut my jam. Uncut my jam. Kanadensisk sångare. Mm. Släppte albumet Starboy 2016. Gjorde alltså sin långfilmsdebut i Uncut Gems. Alltså jag har sett filmen, men jag har ingen aning vem den här sångaren är. Nej, men då får du börja brainstorma nu. Och inte bara sitta där och liksom... Men vem är kanadensare? James Blunt. Är han kanadensare? James Blunt. Michael Bublé. Wow. Drake. Mm. Uncut Gems. Men han har inte gjort album som oklippta game, betyder det? Ja, precis. Det är såna game. Justin Bieber har inte heller gjort ett album som heter Starboy. Exakt. Men han är också kanadingar som har varit inne på kontoret och lekt med dem. Utan de har bara fått vara. Nej, alltså. I den här lilla gemburken. Ja, som har en magnet. Undrar, hur fan kan de stanna kvar när man vänder den upp och ner? Exakt. Oh, jag fattade aldrig det när jag var liten. Och det var därför jag hamnade i koma. Jag vet inte. Och sen när du kom ut och den var liksom gamens tid förbi. Ja, du hade med det digitala kontoret. Det var ganska skönt för mig. Ja, det var det. Jag ser en dramadokumentär. Vem gör en skiva som heter Starboy? Vem är kanadensare ens? Är det ett barn? Alltså det kan ju vara ett barn. Man kan inte döpa en skiva till Starboy. Är det antingen en stjärna eller en pojke? Erik Saade sjöng ju låten Manboy. Starboy, Starboy. You can call me Starboy. Men jag menar, han låter ju ung. Oklippt again. Otroligt content. Jag erkänner mig besegrad på den här frågan. Ja. Jag börjar passa. Vill Charlotte också passa eller känns det som att det kommer något till är dig? Är James Blunt från Jag vet inte. Kanada? Men det låter som att han skulle kunna vara det. Kan det vara han... Nej, jag vet inte. Nej. Ni svarar... James Blunt. James Blunt är mig veterligen från Storbritannien, va? Jag vet ju inte det där. Ska inte vara drygare. Nej. Jag tänkte på Jason Mraz. Ah! Nej, detta är ju The Weeknd. Ja, han spelade sig själv. Såklart. Och i eftertexterna står hans riktiga namn. Abel Tesfaye. Okej. Okay. Mm. Ni var ändå bra tycker jag. Jag lyssnade tyvärr inte den här gången på The Weeknd. Jag tycker väldigt mycket om The Weeknd, så att jag blir lite besviken på mig själv att jag inte har bättre koll. Jag också. Besviken på det själv. Nu är det fanta mig plupphals igen på dem. Får jag bara kryssa för den här frågan här med lilla Petax. Vilket slags komplett kirurgisk transplantation? Vilket slags komplett kirurgisk transplantation? Mm-hmm. Det är så säger man väl ändå inte. Vilken slags komplett kirurgisk transplantation? Vilket slags, eftersom att det är slaget där som avgör formen på vilken. Eller vilken. Jag skulle också säga vilken slags transplantation. Jag skulle säga vilket slags. Transplantation tänker jag. Jag tänker jag också. Men skitsamma. Men utfördes för första gången i USA 2011. Vilket slags, alltså... kirurgisk transplantation. Ja, man transplanterade
Ett ansikte. Det är ju den filmen Face Off du tänker på. Den har inte hänt på riktigt. Det är ingen dramadokumentär. Nej. Menar du det på riktigt? Ja, jag menar det som ett riktigt förslag. Svara det. Nej, men vad tänkte du säga? Nej, men jag bara tänkte på inre organ, men det har man ju gjort länge kanske. Men djurar är väl vanligt. Hjärta, har de fanns det ett grishjärta? Ja, det är ju från i år. Mm. Men människohjärtan, det måste väl ha gjorts innan 2011. Men grisansikte. Jag tror. Åh, vilken dröm. Jag tror fan det är ansikte. Vi säger det. Men jag är inte säker. Nej, men det är okej, vi säger det. Vi säger det. Är det rätt? Mm. Ja! Men det öppnar ju fantastiska möjligheter. Ja. Jag har gjort en transplantation. Åh, har du satt på ett grisansikte? Nej, det är lillfingret här. Jag förlåt. Ja, det, jag skojar bara. Det är den nya. Det är en otrolig mobbning. Grattis. Det. Okej. Lila. Fan, nu är det 4-4. Ja, nu är vi jävlar. Vilken konstnär känd för att tillsammans med hustrun Jean-Claude har klätt... Hustrun Jean-Claude? Christo, det är svaret. Men läs vidare. Mm-hmm. Ja, det är rätt. Vad var frågan? Christo Javachev. Aha. Jag vet inte. Alltså, vilken konstnär känd för att tillsammans med hustrun Jean-Claude har klätt in kända byggnader och landmärken i tyg gick bort 2020? Jaha. Christo. Mm. Räckte det med Christo? Ja, det är liksom, artistnamnet. Ja, är de tillsammans hette Christo. Ja. Jaha. Spännande. En, två, tre. Ja, det räcker med tre. Ja, mm. Vi tar en oran. Vilken svensk ishockeyspelare blev 2018 som andra svensk någonsin vald som nummer ett i NHLs årliga draft? Plus för ditt sätt att låta som en liksom uttråkad nyhetsreporter när du läste det. Mm. Ett minus för själva faktan i frågan, för jag kan inte den. Nej, men är det inte han Head & Shoulders reklamkillen? Henrik... vad fan heter han? Han har en brorsa också som spelar hockey. Åh, vad heter de? Vad heter de? Är jag i närheten? Ja, du kan inte säga något till mig. Har jag gått vidare? Kan jag få någon feedback? I det här skedet. Du kommer att överlägga i två veckor. Och du kommer ha ett svar inom 14 dagar. Men vi kan inte avgöra. 14 arbetsdagar eller... Mm. Henrik Kvist, Mellqvist, Zetterqvist, Henrik Zetterberg, Henrik Zetterqvist. Är det något sånt? Zetterberg låter bättre än Zetterqvist, men jag vet inte. Henrik Zetterberg säger vi. Det var fel. Rasmus Dahlin. Ja, ingen aning. Supernära. Ingen aning. Nej. Båda var ju bestående av bokstäver i kombination. Ja, precis. Det var ju vi tar en grön fråga. Ja. Vi tar en grön. Ja, nu jävlar. Vilket sorts skrikande djur avbryter scener från musikvideon för I Knew You Were Trouble i en viral remix? Det måste vara en get. Jättekul. Det är skrikande djur som har klippt in på internet. Get. Skrattar när jag tänker det. Är rätt. Ja. Visste ni det? Eller, ja, men, nej, men geten har använts väldigt mycket. Ja. Det var plupp på fel färg. Ja, men, har du också använt get? Nej, jag har aldrig använt get. Men jag har sett många som har använt get. Vi går dit. Blå fråga tar vi. Vilken Born in the USA rockmusiker har gett ut en barnbok om en bankrånande bebis med samma titel som en av hans låtar? Born in the USA. Det här är ju för lätt. Born in the USA. Rod Stewart eller? Det är väl inte Rod Stewart. Bruce Springsteen då? Vem sjunger Born in the USA? Det vet ni. Bruce Springsteen. Ja, Bruce Springsteen. Ja, vi gissar på det. Ja. Rätt, grattis. Nu går vi vidare. Ty. Jag vill inte prata om det. Ty. Nej, om vi inte pratar om det så har det inte hänt. Nej, exakt. Det är som Hanta-Lin. Vi tar en lila fråga. Okay. I min värld finns han inte. Ja, nej. Lila fråga, tack. Ja då. Ja. Nej då. Nej. Ja då. Vem skrev om den... mystiska omständigheterna kring Andrés misslyckade polarfärd i Expeditionen, min kärlekshistoria? Ingen aning. Är det? Nej, är det ett svar? Ja. Bea Uusma. Ha,
Tänk dig, hon utbildar sig till läkare för att ta reda på expeditionsmedlemmarnas dödsorsak. Bla. Oj! Hon fick också Augustpris. Wow. Utbildade hon sig till läkare för bara att, för att ta reda på det? Hon är också bra historieberättare, så att säga det i alla intervjuer gör ju också att boken blir mer intressant. Det var, jo, tack. Fast ingen annat skäl till att jag utbildar mig i 8, 9, 10 år till läkare. Nej. Än att precis. Jag skulle kunna ta reda på exakt det. Och hur? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då blir det en grön. Den, ja, vi tar en grön fråga. Ja, tack. Ja, tack. Vilken krullhårig amerikansk konstnär gjorde programmet The Joy of Painting som sände sin maratonstream på Twitch 2015? Är det Bob Ross? Heter han så? Ingen aning. Bob Ross. Helt blank. Oh, är det det? Nej, vi säger Bob Ross. Ja, oh, yes. Vad du är bra. Sjuk. Vi har tyvärr redan gul. Han är jättemysig. Det kom ju någon dokumentär om honom också som jag har tänkt se länge. Där det kanske kommer fram att ja, han inte är så mysig. Ja. Vilken månad har artisten Petra Marklund september. Använt som artistnamn ja, förutom september? Förutom september? Nej! Åh, chocken som gick genom min lilla armakropp. Bra. Fy. Det hade också varit roligt om hon hade använt två olika månader. Ja, verkligen. Ja, de första två albumen släppte under namnet februari. Men sen blev det med. Ska vi slå igen? Ja, men då kommer vi liksom mellan två som vi redan har. Ja. Ja. Vi får ta en snabb blå igen då. Ja, men går du? Oj, oj, oj. Aj, nej, aj, aj, aj. Där får vi klippa in ljudet av en get som bräker istället. Björn reser sig och slog alltså huvudet. Vem slog med dunder och brak igenom som soloartist med albumet Vilja bli 2010 och fick många att vilja ha hans frisyr? Ja, vem var det? Vilja bli. Jag vet ju detta. Born in the USA. Det kan ju inte vara Bruce Springsteen. Det kan ju inte ha varit det. Han är ju känd redan innan 2010. Ja, precis. Men många ville ha hans frisyr. En svensk pöjk med en rolig frissa. Vilja bli. Vilket år sa du? 2010. Jag känner igen det här Vilja bli väldigt mycket. 2010. 2010. 2010, 2010. Om vi bara säger det. 2010! Vilja bli artist. Frisyr. kan vara så här Jonathan Johansson, Oskar Lindros, Daniel Adams Ray. Kan vi säga det? 2010? Ja. Okej. Okay. Nej, han var ju inte solo då. Nej, det, till och med senare tror jag. Mm-hmm. För att hur gammal var jag 2010? Jo, men vänta, då hade ju han kanske släppte sitt. Jag minns att jag bodde då inne i stan, ganska nära honom. Så såg honom så där ibland i tunnelbanan. Hade han fin frisyr? Men han hade väl rätt fin frisyr. Mm. Jag vet inte. Jag har ingen jag aning. Jag tror hellre Oskar Lindros då. Ja, ska vi säga Oskar Lindros? Oskar Lindrosa. Oskar Lindros. Var det? Var det rätt? Ja! Bra, Valle! Nu jävlar i helvete! Ja. Jag vet inte. Där. Omslag. Amen! Men vad är det frågan? Ska vi alltid bara få en blå fråga och sen skjuta oss själva ja, i foten? Ja, precis. Vad är det gemensamma namnet på Sara Lis och Björn Ranelids Melodifestivallåt från 2012 och 2020 års tv-julkalendrar? Mirakel. Wow. Rätt. Ja. Ett mirakel som kallas kärleken. Ett kärleken är det största miraklet. Ett. Nej men, du ska aldrig mer slå. Från nu slår bara du. Det är lila där, eller 1, 2, 3, 4, 5 gul. Men vi tar väl en gul, eller tar vi en vi tar en lila. Ja, mörklila, ja. Tack. Mörklila. Om vilken svensk modeskapare handlar dokumentären Never Back Down? Modeskapare, Karl Lagerfeld. Är han svensk? Svensk! Var det? Ja, en svensk modeskapare. Ah, Never Look Back. Är han inte svensk? Jag vet inte. Det låter ju väldigt svenskt, men det känns inte som att vi har claimat honom så mycket. Karl Lagerfeld är inte svensk, nej. Nej, precis. Vad har vi? Gudrun Sjödén. Vi har jag kan inga fler. Mm.
Filippa K. Ja, bra, bra. Rådebjär. Rådebjär. Här kommer de. Vi drar ut dem med tång. Rådebjär. Munnen. Rådebjär är kanske inte heller svensk. Inte. Heter inte hon Karin? Jo, Karin Rådebjär heter hon väl. Jag tror det också. Ja, det är så. J. Lindeberg. J. Lindeberg, ja. Tiger of Sweden. Det är nog, ja. Det, men, okay. Nej, jag har ingen aning. Stod det när biografin kom ut? Nej. Nej. Nu har jag en hund i trappan. Never look back. Ska vi inte hämta upp Woffen? Jo. Kan vi inte hämta upp? Men kräma ur den här nu då, Valle. Ja, nu får vi fan, ja, det börjar bli segt här. Vi säger J. Lindberg. Lindeberg. Ann-Sofie Back. Ja, bra. Eller Ann-Sofie Back, som är never back down. Men kom då. Kom, si Woffen. Nej, nu hade vi tagit chans, men nu fick vi också en som vi redan hade. Hej, Woffen. Hej, ja, oh. Nu har vi pluppchans på gul. Yes. Okej, gul. Nu åker vi. Distrahera då nu, Bessie. I vilket ryskt arktiskt område började mystiska kratrar dyka upp 2014, vilket skapade oro för klimatförändringar? Sibirien. Arktiskt område. Irkutsk. Kamchatka. Ryskt arktiskt område. Mystiska kratrar 2014. Oro. Det känns som att Sibirien är det lätta svaret. Jag har absolut ingen aning, så köp jag. Vi kör Sibirien. Ja, men det är rätt. Åh, vad skönt. Ja, ja. Men gud vad hon smörar. Du har inte träffat mig på superlänge. Nej. Superlänge sen jag såg dig. Oj, vad du skulle. Det är så kul när andra människor kommer hit och hon blir så glad för att hon är så jävla trött på oss. Ja, men... Jag vet, jag har barn själv. Så precis så det. Jaha, blått. Men det är ju perfekt i så här små doser att man ses någon gång ibland. Ja, men man, visst. Hon bor ju fan. Jag kör vidare nu, Valle. Ja, bra. Vad heter... Ja, det är vi. Väl? Det är ni, ja. Ja. Mm. Vad heter Stromaes... Stromaes... Allorondon. Saxofonsvängiga megahit. Allorondons. Ja, men ett, vi slår igen så kan vi slå nu, jävlar. Alltså ett igen. Nej, jag skickar över tärningen till dig alltså nu, för det, ja, en blå. En blå. Ska läsa. Vilken partylåt med Kesha som toppade listorna 2010 delar namn med en social nätverksapp som blev populär knappt 10 år senare? TikTok, big big rock, making money, pop. Yes. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick-tock on the clock. Det är rätt. Det är alldeles rätt. Tack. Det är bra jobbat. Och nu har vi en orange. Och nu ska vi bara till den blåa. Alltså, jag tar en till den. Vilken nordirländsk golfare satte 2010 poängrekord i US Open? Är det US Open som man säger på Sportnytt? Och vann turneringen med 268 poäng på 72 hål. Nordirländsk. Ursäkta, medan de funderar. Fick de precis en plupp? Ja, vi fick en plupp, men vi bara ghostade. Ja, verkligen. Max Markens Klauchers. Mm. Jag tror ändå vi ska gissa på någon golfare som vi vet är en golfare. Men jag kan inget om golf. Men du kan någon golfare. Tiger Woods. Ja. That's it. Ja. Vad är det? Glenn Hussein. Han spelar säkert golf på fritiden. Lee Westwood, kan han vara nordirländare? Ta honom. Phil Mickelson. Det låter brittiskt. Men alltså jag kan inte. Phil Mickelson säger vi. Rätt svar var Rory McIlroy. Rory McIlroy. Han avslutade 16 under ett par. Okej. Ja. Amore Rackelkrav. Bra på golf. Nu får du slå. Ja. Jag vågar inte. Jag har en hundröv i facet. Det har du. Och då pratar du inte om mig.
fem. Men en, två, tre, fyra. Nej, nej, men det är ju, förbannelsen ständigt var på den blåa. Under vilket artistnamn är Anneli Magnusson som hade sin storhetstid på 90-talet och 2011 släppte albumet Head Up High, mer känd? Anneli Magnusson. Anneli Ridé. Mm. Kanske. Kanske. Vi säger det. Pandora. Pandora. Vem är det då? Vet du inte vem Pandora är? Nej. Är inte det för lite eurodisco? Slå något bra nu. Jag ber om ursäkt Pandora. Exakt det och sen en tvåa. Oj, oj, nu är det jävla nära. Nej, prutten, prutt. Ska vi ha viktiga händelser eller musik? Eller, nej, film och tv-serier. Ja, vi tar Rosa. Ja, vi tar Rosa. Kör. Rosa. Ska läsa. Läs. Vad heter den satiriska superhjälteserien där Billy Butcher och hans gäng försöker avslöja sanningen om The Seven? Billy Butcher, den kollar ju mitt barn på. Den heter Boys eller något sånt där. Billy Butt. Sure. Billy Butt. Billy Butcher. Alltså... Billy Butt, vad är han? Fribolagsdirektören heter han i kvällstidningsrubrikerna. Just det. Finns det någon som heter... Butcher Boys. The Boys. Alltså det finns en sån, det finns en sån jag tänkte på fel serie tror jag. Så att jag tar tillbaka. Visa på The Boys. Det är rätt. Var det det? Fan vad snyggt. Oj. Gött. Sätt en etta nu så vi får en blå fråga så kan vi den. Åh, vad nervöst. Fem. Jag slut på det här lidandet nu. Ja, verkligen. Orange. L'orange. Vilket slags husdjur skaffar sig spelarna i My Talking Tom? Katt. Ja. Ja. Jag en gång till Björn med. En fyra nu då. En fyra. Men nej. Alltså. Nej. Går inte. Ja, vi tar oss igen. Vi får bara ovra här runt denna. Vilken legendar. Men Bessie. Elliot. Bete dig. Vilken legendarisk mexikansk filmskapare har regisserat både The Shape of Water och Pacific Rim? Jag vet inte vad den heter. Jag vet vilka filmerna är. Mexikansk. The Shape of Water trodde jag var M. Night Shyamalan, men det är det inte. Är det Guillermo del Toro? Kan det vara? Det kan det absolut vara. Vi testar det. Det är helt rätt. Fan vad snyggt. Bravo. Ta en etta nu så att vi kan få en plutt. Åh, vad nära. Ja, men det är plutt. Eller slå igen. Har du en två i dig? Nej, jag har aldrig några tvåor. Oj! Okej, nu kan det avgöras här. Vilken bortgången superstjärna sjunger på hitlåten Higher Love från 2019 producerad av den norska DJ:n Kygo? Jag vet exakt. Higher Love. Sjunger. Bortgången superstjärna. Mm. Men Avicii sjöng aldrig väl? Vilken bortgången superstjärna sjunger på hitlåten Higher Love 2019 producerad av den norska DJ:n Kygo? Kygo, ja. Jo, jag vet vem Kygo är, men vilka superstjärnor har gått bort? Då skulle man haft sin sambo här. Vilka superstjärnor har gått bort? Den är död. Michael Jackson, Prince. Det är en sån död. Nej, men jag vet, bortgången. Det är Whitney Houston. Det är ett svar. Ja. Och gratulerar till vinsten. Ja. Dylan, ja. Det är slut. Vi är besegrade. Det är slut. Vår historia är all. Det är över nu. Alltså jag är så nöjd med att jag satte Whitney. Åt fall. Vi gick mot ett fall. Ja. Sätt dit den blå. Jag vill se den full. Jag är ledsen. Jag är rädd. Yeah. Jag är full av självhat. Jag tycker att vi kväver deras glädje nu med våran ångest. Ja. Det tycker jag att vi ska. Det är inte mer än rätt. Det är inte mer än rätt för att vi ska få lov att ta plats. Det som vi går igenom just nu. Det är väldigt få människor som går igenom något sånt i ett liv. Och är det jämförbart med en koma i norra Kurdistan? Det är på inget sätt jämförbart för att det var ju en njutning för mig att få missa. Jag tror det blir 15 år koma till. Ja, jag tror det. Jag tror att vi kommer att gå till Sofielundsparken, hitta valfri kanyl och bara köra in den i ögonloben och hoppas på ögonloben. På att den inte var smittad. Det tar så snabbt. Ja, men grattis, grattis till er. Det var att ens få sig själv att stoppa in
en kanyl i ögonloken. Ja, det går snabbare. Mår du så pass dåligt så det inte är... Ja, jag behöver inte se. Titta på hennes underarmar. Venorna är helt förstörda. Det finns ingen, inga kvar. Jag har faktiskt väldigt synliga vener. Mm. Ett skryt så här när man måste komma ihåg vad man har för tillgång i livet. Har, när man har förlorat. Ja, nej, men det här Grattis. Är ju otroligt. Ja. Jag är otroligt lycklig. Du är ju, du har ju nu, du har ju liksom blivit, vad ska man säga? Alltså, du gick ju in i det här och var lite nervös. Jag var otroligt nervös med Björn. Hur ska det gå? Nu har du lite att tänka på. Det har jag verkligen. Ja, men ni var bättre från början och sen så i mitten var ni superbra och sen slutade ni på topp, kan man säga. Mm. Och vi var ju ganska bra i början, jävligt svajigt resten av spelet ett tag. Jävligt bra. Ja, vi men var oftast som, ganska som dåligt. Som en bergdalbana som börjar uppåt och sen så bara går ner. Ja. Sluta bita på naglarna! I en rasande... Ja, nej, men otrolig match. Ja, skönt, otroligt ändå fint jämnt, tycker jag. Alltså jämnt. Ni är snälla, det var inte jämnt. Nej, det var, jo, det var det verkligen. Nerv, det var 4-4, det var liksom, jo, det var absolut nerv i det. Aha. Sen så dansar ni runt den där pluppen i evig tid och landar bara på blåa. Och vi fick ju många frågor som är så här, är det här liksom fiktion? Alltså, jag menar, många av de saker... Det är ju saker, på fakta. Ja, precis. Mm. Alltså saker som bara finns i fantasin, som den här tror inte vi på. Hockeyspelaren. Mm. Mm. Jag var inte riktigt beredd på att det var så spelet skulle vara. Nej, såklart. Nej. Så att, dessutom hade vi inte tärningsmarginalerna på vår sida. Nej, det hade vi inte. Det hade vi inte. Nej, men otroligt kul match. Tack Björn för att du är en bra spelare. Ja, men tack detsamma. Jag tyckte vi kompletterade varandra bra och vi hade ett bra team. Nu har du vunnit Teppobollen. Nu har jag det fan. Vad pysslar du annars med just nu? Idag så gick vi ut med att jag ska ut med min show i maj och det ska bli väldigt kul. Just Mamma det. Goals och så vidare. På måndag släpps biljetterna. Det blir kul. Och då är det ju, ja då har ni precis hört detta i lördags. Mm. Och sen så går ni in och... Ja, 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 detta kommer ut i maj. Vad heter showen? Mamma Goals Mamma och så vidare. OSV. Nu förstår jag. Mm. Det var därför du sa Mamma Goals och så vidare. Och så vidare. Ja. Men då släpps biljetterna i övermorgon. Ja, på måndag på Alla hjärtans dag. Så då kan man ge det till sin bästa vän som man vill ge något snällt. Som man egentligen är kär i. Exakt. Mm. Kan man. Exakt. Eller bara någon man tycker väldigt illa om. Ja. För att som man vill psyka. Man kan se min föreställning som ett straff. Ja. Det är inte alla som gillar det jag gör. Och så blir man så, varför fick jag det här på Alla hjärtans dag? Ja. Om du hatar mig. Gör du slut nu? Ja, liksom. Ja wow. Mm. Psykologiskt spel. Okej, så vi är tillsammans fram till i maj. Och sen är det över. Sen är det slut bara. Mm. Mm. Vi har ett showförhållande. Ja, ja. Ja, nej, men så det händer. Och sen är det ju Dilan och jag och gänget som håller på med impro. Och det kommer komma lite föreställningar också framöver här. Det ska bli kul. Ja. Så att grejer ligger ju i pipen. Så kan man säga. Ja. Att det finns en del pipar som stoppar, så att säga. Kul. Roligt. Dilan, vad gör du? Vad har du för dig? Nej, men kul att du frågar. Jag håller på med improvisationsteater på Inkonst. Va? Bland annat tillsammans med Charlotta Björk. Va? Och lite andra roliga människor. Måla Lundqvist. Är det någon tråkig människa med? Ja, men vi behöver inte nämna, nej, nämna några namn. Det finns ju en väldigt tråkig i ensamma som är liksom bara... Men vi tycker att alla ska få vara med. Ja, alla är välkomna. Det är väldigt viktigt med mångfald, tycker vi. Mm. Så att liksom, vi har tagit in en riktigt, alltså, otroligt jävla tråkig person. Ja. Ett svin. Ja, ett svin. Alltså, det är ju liksom me too på den personen. Mm. Okay. Samtliga har ju blivit antastade. Mm. Men där säger vi det att det här är också en del av verkligheten. Mm. Så att vi kommer inte... Publik, får man gissa vem det är? Mm, det får man. Efter varje föreställning så har vi en omröstning. Och så får man driva mot det på sociala medier. Liksom. Ja, ja, smart. Så blir det ett socialt experiment. Och det är därför Dilan har tagit bort sina sociala medier för att alltså slippa. För att det är alltså inte jag. Nej. Det är inte jag. Eller så är det det. Eller så det vet det. Vi inte. Vi nämner inga namn. Nej. Som sagt. Nej. Men så det gör jag. Och lite helt sant i barnradion även detta år. Och lite krönikor i Sydsvenskan. Alltså, mitt barn älskar Helt sant. Är det sant? Alltså, är det helt sant? Det är helt sant. Det är ett jävla bra program om jag säger det själv. Jag kan ni få in mig så blir jag glad. Vad sa? Och det får du. Ja, det får jag. Det får jag. Ja, kul. Ja. Hur är din liksom könsordsratio där om du jämför med TP-podden? Alltså det är väldigt... Oj, så välformulerad jag är. Ja. Men det är helt sant, blir jag också mer mobbad av olika konstiga karaktärer. Okay. En blåval bland annat som låter lite som Sven Volter som ofta kommer och mästrar mig i havskunskap. Okej.
Ja. Men det är ju ett av dina svagare ämnen också. Ja, det är det ju. Det är det ju. Det är det. Vem skriver helt sant? Är det, det är jag skriver liksom all fakta. Delarna. Ja, precis. Och sen så är det bland annat Moa Lundqvist och Elvira Lander och Elinor Svensson och Camilla Fågelborg. De improviserar fram sketcher till varje nyhet som jag... Det är improvisation. Så det är både manus och impro och lite och varför sång. Är inte jag med? Det är en fråga som jag... Valle, vad är du aktuell med? Ni kan lyssna på min utflyktspodd 100 balla ställen. Ja. Finns på underproduktion. Vill ni vara med i den? Vad gör man? Nej, absolut man berättar inte. Man berättar om ett utflyktsmål som man gillar att åka till eller som man skulle vilja åka till. Där har jag många. Man behöver inte förbereda sig mer än att man smsar med jag vill åka till. Okej. Så pratar vi om det. Det är ju en game changer. Det här är en öppen inbjudan. Jag följer upp den med en sluten inbjudan. Sen ja. Björn har varit med. Väldigt mysig podd. Vart var ni då då? Jag lyssnar också på den. Då var vi i Dalby Stenbrott. Jag tänkte säga, dit vill jag åka någon gång. Men då är den gjord då. Den men gjord. Åkte ni dit då och spelade in nej, där? Nej, vi spelade in här i stan i Malmö. Så vi sitter ner och pratar om utflykt. Ja. Jag träffade Thomas Högblom häromdagen och han ville åka till Påskön. Jaha, oj. Så det var ju inte alls som Dalby Stenbrott, men det blev också spännande. Ja, precis. Det är ingen som man gör på eftermiddagen. Det är bara 100 balla ställen, inte 100 balla ställen i Skåne. Överallt. Överallt. Jag du kan ta Kirkuk. Wow, där har jag passerat förbi. Det ser jag. Har ni haft någon som har velat åka till Tasmanien? Nej. Okay. Så att, det pratar jag om. Har ni haft någon som har velat åka till Täby kyrka? Nej. Jag pratar också igenom. Ja. Har ni haft någon som har väl? Alltså de flesta ställen i världen är inte med än så länge. Nej, okej. Okay. Känna fri att otroligt. Välja. Intressant. Ja, men det, med de orden helt enkelt. Tack för god match. Och så hörs vi nästa vecka. Får jag bara säga en sak? Självklart. Alltså, sagan om Dylan och Moa. Stäng inte av nu. Sagan om Dylan och Moa ligger ju uppe på SVT Play igen. Vill jag bara säga. In och klicka. Och ge oss programmera lite. En bot som gör att den startar. Precis, så att vi får visningar om igen. Ja. För att kampen för säsong 3 fortsätter, även om SVT alltså antagligen, alltså de vill väl aldrig se oss igen. Nej, men såklart. Vi bryr oss inte om det. Min serie tog de bort. Bara från SVT. De tog bort den. Så de älskar verkligen humor på SVT. Ja, de gör det och de älskar verkligen oss. Ja. Det är det som ja. Är så härligt. Malmökomiker är liksom Malmö deras kvinnor. Favorit. Det är kul, precis. De älskar oss. Ja, vi får så mycket stöd. Tror ni att detta är vägen framåt? Ja. Tack för en otrolig match idag hörni. Ja, och kul tack. Att ni kom hit det var till min vad våning. Kul att få vara med, Charlotta. Jättekul. Vi får se vilka gäster som kommer nästa vecka. Ja, det ska bli otroligt spännande. Ja. Blir det Charlotta-podden nu? Ja. Halv åtta hos Charlotta. Halv åtta hos Charlotta. Bara en ny grej snabbt. Som jag, om ni skulle få välja en TP-podden-gäst som ni hade velat höra, som inte har varit med. Elisabeth Massifritz. Carola. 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 Nej, men Carola. 100% Carola. Ja. Alltid Carola. Jag vill alltid att Carola ska vara med. Hon har nog gärna gjort den också, tror jag. Det tror jag. Säkert. Och säkert. Du sa Elisabeth Massifritz. Att hon kan hon komma hit. Det som satt i morgonsoffan. Ja, precis. Åh, jag älskar henne. Valle, har något, då tar jag han i historiepodden som inte kan säga R. Daniel. Ja, Daniel. Priata, säger hej. Ja. Jag vill säga att han att får en rosa fråga. Nils Bergman. Kan vi ta hit också. Vem är det? Rättegångspodden. Det är alldeles rätt, absolut. Men då har vi tre önskegäster. Nästa avsnitt blir alltså Charola, Massifritz och historiepodden. Ja! Ja, det blir bra avsnitt. Gud, vilket bra avsnitt. Ja. Tack för idag. Tja. Hej. Hej då.